Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrem igen. Vi ska gå igenom förenkla uttryck Om du vill hänga med så sidan 128 kan du hitta den eh, i boken Matematik M1b eh, Som jag har sagt innan Du kan bara göra två saker med uttryck Antingen du förenklar den eller leta efter värdet på den, det beror på om det finns värde på det dina variabler. Okay. Ska vi titta på den här då, vi ska förenkla. Vi skulle kunna ha lite mörkare där. Så har vi 2x minus 5x där så har vi negativ 3x. Okay. Det är inget mer att snacka om. Den som vi ska tänka är att du kan bara blanda eller addera eller subtrahera någonting som är lika Okay, så so om båda har x så kan du göra men om det, det finns ingen x så kan du inte göra till exempel här nu då, vi har 7, det är bara 7. Vi kan inte, vi kan inte göra, göra mycket av det. Och sen minus 8x. Och sen har vi det här 10 som tar jag med 18, negativ 8 och sen vi har negativ 3, Där med 5x, negativ 3x menar det, det är det positiv 2x. Ibland vill man inte börja med negativ så några använder 2x minus 8. Det får ni bestämma. Det, det båda är rätt ändå. Okay. Några vill inte börja med negativ bara. Eller med siffra. Okay. Nästa. Så här. Beräkna värdet på polynomet 5x plus 8 så tar vi 12x minus 9. Jag minns 2. därmed 6x minus 5 plus 2x. Det är ganska Uh, många Det, Vi ska titta först uh, den här med x, så vi har 5 där, vi har negativ 2 där, vi har positiv 6x där, sen vi, uh, vi har positiv 2 där. Okay. Den ska vi använda. Så har vi 5 minus 12 är negativ 7 plus X, eller jag kan börja med de som är positiva 5x plus 6x plus 2x är ju 13x minus 12x så är det i uh, Okej, okay. Addera med, jag vet inte om det är med. Vi ska titta på 8 minus 2 minus 5 och det är ju 1 bara plus 1. Så om vi i A nu så har vi 819 addera med 1 så 820 b då har du 999 addera med 1 900, nej 1000 det. Okej, så det kan du säkert skriva fem multiplicerar med 819 plus 8 minus Minus 12 multiplicera med. Varför har jag plus 8? ska jag skriva först där. Subtrahera med 12 multiplicera med 819. Addera med 6. Nej, subtrahera med 2. Ja, titta, det är jätte nu. Där är med 6 multiplicera med 109. 819, så jag med 5 och därmed 2 multiplicerar med 819. Det är väldigt bökigt väldigt att räkna. Det är därför man måste förenkla först. Det är jätteviktigt. Annars blir du förvirrad som jag har gjort här. Jag blev jätteförvirrad. På grund av det jättemycket tal som vi pratar om. Men om man förenklar det, det är mycket mycket enklare. Ska vi gå vidare? Så har du här nu då. Så vi tittar först på alla som är X. Här. Det här med X. Det där med X. Och den där också med X. Då så. Då har vi 1,5 1,8 subtra, äh, subtra med 0,8 så har du bara X kvar. Och sen 0,5 0,2 så 0,7 och det är ju där med 2i. Och Det där är för förenklat då. Sen ska vi skriva en tredjedel där. Och där med 2, en niondel. Så har vi om vi för, förlänger med 3 så har vi 5 niondelar. 3 där, och sen vi har 2 där. 2 gånger 1 är, är ju 2. Så 3 plus 2 är ju 5 niondelar. Okej. Okay. Så går du till uh, sidan 128 till 130. Sen uppgifterna 30, 15 till 30, 35 du ska göra. Vill du utmana dig själv så finns ju sidan 131 som en utmaning. Så. Ja, jag skulle vilja göra den om det är jag som en elev. skulle vilja göra utmaningarna så att jag gläder mig mer. Mm? Och vi ses till nästa genomgång. Hej då!